Visst vet du, jag var på en konferens i Finland och träffade en kollega som hette Sirkka-Liisa. Och då sa jag, jag är ju klinisk kemist, jag vill veta vad du heter mer exakt, sa jag då. Ja, himla roligt, ja. Nej, men hejsan allihopa och välkomna till Café Klinisk Kemi. Programmet där vi pratar om allt mellan himmel och jord. Så länge har med klinisk kemi att göra förstås. Idag kommer vi prata om leverutredningar. Och därför har vi bjudit in en läkare som jobbar som gastroenterolog här på Centralsjukhuset i Karlstad. Och ni kanske har sett vårt första avsnitt. Vi kommer ju helt enkelt bjuda in en kliniker, prata om det här ämnet med fokus på klinisk kemi. Vad vi också kommer göra det är att be den här kliniken att ta med sig ett litet patientfall som vi kan snacka runt. Men innan vi bjuder in vår gäst för idag så har vi tittarfrågan som jag har börjat med. Och den här veckan undrar vi, vad är det här för ljud vi hör? Jag tror jag vet. Tror ni också att ni vet vad det är så är ni välkomna att mejla in svaret på mattias.karlsson@liv.se. Där finns också möjlighet att önska ämnen till framtida Café Klinisk Kemi. Okej, innan vi sätter igång så vill jag bara säga en sista sak. Det är att de patientfall vi använder i den här serien gör vi alltid om lite grann för att det inte ska vara någon som känner igen sig eller att vi missar något med patientens integritet. Och nu har alla kaffe i muggen. Ja, härligt. Skål på er, då kör vi. Kvällens avsnitt av Café Klinisk Kemi och vi välkomnar doktor John Widström. Hej Mattias. Hej. Tjena, hej. Hej John, vad fin du är. Har du handskarna på dig idag? Ja, men bara hej. Hej publiken. Hej. Hej, hej. Ja, jag har handskar på mig. Härligt. Ja, man vet aldrig vad man träffar på labb. Du är Ja, just det. Du är gastro- och jag jobbar väldigt mycket lever- och tarmsjukdomar. Japp. Ja. Som gastroenterolog. Ja, man får ju säga att det är häcken full hela tiden. Är det så? Vi ska prata leverutredning idag. Ja, det är mitt älsklingsämne. Ja, och du har med dig någonting konstigt här. Ja. Vad är detta för någonting? Är ni, vill ni vara med om ett experiment? Ja, nu kör vi. Jo, det här är ju enkla grejer. Man hittar de här hemma. En tvättsvamp, hårsnoddar, tonårsdottern. De är överallt. Finns överallt. Mm. Dammsugaren, badrummet mycket. Ja. Och en skål. Men det här är ju snabba puckar här. Så vi har ju förberett oss, så jag har redan förberett här med en svamp i burken med vatten. Du är som Mattina, både till utseende och hur du jobbar. Ja. Vad är det hon säger? Gatti, gatt, gatt! Ja. Jo, vad ska då den här svampen föreställa? Det kan föreställa egentligen vilket organ som helst. Va? Utan det kan vara en njure. Det kan vara en muskel. Men i det här fallet så är det ju då en... Kan ni se vad det är för någonting? En lever, va? Ska föreställa en lever i alla fall. Ja, det droppar om den. Ja, och det där kan man ju säga, det kan ju bli kladdigt, men det är helt normalt. Man har hela tiden en viss läckage från ett organ. Ah, jag tror jag förstår vart du är på väg. Du har levern, du har ett enzymutträde som är normalt, och här har du då blodbanan. Ja, precis. Och då antar jag att det som vi ser här är ALAT. Ja, för ALAT är det bästa ämnet om man ska ha koll på levern. Ja, och anledningen till det är ju som ni vet att vi mäter både ASAT och ALAT. Men ALAT är det som är mest leverspecifikt. ASAT finns också mycket av i levern. De är på lite olika ställen i cellen. Men ASAT hittar vi också i röda blodkroppar och muskler, ja, bland annat. Kan jag göra en liten utvikning snabbt? Ja, absolut. Det här kan ju förvandlas till ett hjärta, va? Titta. Och även här har vi ett grundläckage. Ja. Man kan ju se att trycker vi där vid en hjärtskada till exempel, då rinner det mer. Vad är det för någonting då? Ja, det kan ju till exempel vara troponin som man mäter för att hitta en hjärtinfarkt, antar jag. Utan det gäller ju det att ta reda på vilket ämne som är mest organspecifikt. Okej, och vad du pratar om nu, det är, jag har förberett lite jag också, precis som du, Martina. Bra. Vi har prov pågående som visar på en pågående leverpåverkan, och där börjar vi. Mm. Sen kommer du också prata lite grann om det vi kallar för funktionsprover och utredningsprover. Ja. Det är det vi ska hinna med under. Nu har vi den här... Den här levern, den sticker ju inte omkring av sig själv, utan den sitter ju i en person. Va? Så när man träffar någon som man tar prover på så gör man ju det av en anledning. Det här är alltså en måndag klockan 10 hos en distriktsläkare. Då
Då droppar det så här mycket, va? Det droppar mer än normalt. Ja. Mm. Och det här med alat är ganska intressant, tycker jag, som klinisk kemist. För att den har en relativt hög biologisk variation. Och man kan faktiskt säga så här att det finns tre bra studier som har tittat på alat på friska människor. Och även unga grabbar. Då kan man säga att ungefär 0,5% har förhöjda alatvärden, fast de helt lever friska. Och tittar man på en större population med även lite äldre och så vidare, så är det mellan 8-10% som har en alatökning. Mm. Du, det innebär att i landstinget i Värmland, 7300 anställda, så skulle någonstans mellan 440 och 700 personer ha alatstegring. Det var inte bra. Nej, vad ska man göra då? Jag tycker man kan vänta om de verkar friska, om det är bara rutinkontroll att man upptäcker, så tar det lugnt. Och sen så tar man om det. Ja, precis. Ja. Och vet ni hur många av de friska som har blivit friska bara av att vänta då? Ja, 67,9 tror jag. Mm. Det var helt rätt. Mm. Gastroenterologer, jag säger det. Ni vet vad ni pratar om. Ja. En tredjedel av alla med en alat stegring har helt plötsligt fått normala värden om man väntar några veckor. Ja, det är helt. Ja. Förlåt, fortsätt. Ja, men det kanske är så att det kanske inte är hos distriktsläkaren klockan 10 på en måndag, utan det här kanske är på akuten klockan 10 på en måndag på kvällen. Och du får in en patient som kör så där, va. Då är inte intresserad av skummet, men det var ett bra mycket kraftigare läckage. Ja. Och det här är ju ganska intressant, för vi ser ju vad som händer. Vi har pratat om det 2 minuter och när vi tar blodprovet då är det en sekundbild. Ja, precis. Vi ser precis då och nu. Och när vi sa de här lättare leverpåverkan, då tar man om det bara. Mm. Då tar man om det kanske efter 2 veckor. Men har du en sån här patient, en sjuk patient som kommer in med höga nivåer, var den är, så är det inte bra för levern. Då gäller det att ta om snabbt. Ja. Du behöver inte ta om efter 1 minut, för det spelar ingen roll. Men du kan inte vänta en vecka. Va? Nej. Och vi har inte bara alat och gasat här, utan vi har ett ganska viktigt annat enzym som heter ALP. Alkaliska fosfat. Och om vi då tittar... För det är ju så att levern är ju ett parenkymorgan, ett väldigt stort organ. Men den här gallan sen som ska produceras i levern, den ska ju rinna vidare ner till tunntarmen. Du, nu rinner inte alls ut där, det är något. Nej. I vägen. Utan det rinner där har vi en gallsten. Så har man en påverkan på gallgången, och då är det precis som du säger, då har vi ALP som är en väldigt bra markör för leversjukdomar, om man har samtidig leverpåverkan. Sen kan det förekomma höga nivåer i andra sammanhang också, men det är, i kombination. Men det är när gallvägarna är påverkade, det sitter något i vägen, kanske en sten, kanske en tumör, eller att det är något annat som påverkar, läkemedel. Mm. Då blir det stopp och det rinner över. Och då är det ju även bilirubin vi ser då, tillsammans med ALP. Och då börjar vi komma någonstans, i alla fall jag som inte träffar leverpatienter, börjar tänka att okej, jag kan förstå att bara den där. Mm. För de referensvärdena har man också gjort på väldigt friska människor. Man hade inte med, man tog verkligen väldigt friska människor när man bestämde vad är normalt alat. Så jag förstår att det är många som ligger lite högt. Mm. Men att samtidigt ha lite höjt av det här, då ska man väl kanske rappa på lite mer än... Ja, och sen är det, man kan ju tycka det är konstigt om det stoppar gallgångar, men då har vi passerat ut ur levern. Men hur kan det påverka leverproven? Men det är den här gallstoppen, va, som gör att gallan kommer inte ut, så man får en påverkan på lever, så man har samtidigt förhöjda prover på ASAT alat. Okej. Okay. Så då ser vi, det är viktigt när man tar provet, ta om provet för att se en dynamik, precis som en hjärtinfarkt. Vi vill ha flera troponin för att se vad det är som händer. Rör det sig? Är det någon dynamik? Sen kan man ju komplicera den här situationen, för nu hade vi förutsatt, vi har ju den här helt, inte helt nya svampen, men ändå en svamp som en väldigt bra absorberande förmåga, men nu kommer ju dotterns hårsnund att väl till pass, va? För nu plötsligt så skapar jag en renomsatt lever på ett enkelt sätt. Det är väldigt slabbigt att se på gastro, tycker jag. Ja, hemma hos mig. Jag kör ju det här för barnen för att de ska kunna bli doktorer i framtiden om det lyckas. Så då har vi alltså en R-bildad lever, en leverciros. Och vad som har hänt är att de där fina cellerna och de här alla mysiga hålen vi ser, de har helt enkelt fått ärrvävnad. Ja, precis. Ja. Och det finns ju mycket mindre levervävnad här och den normala strukturen upphävs. Så... För resten är bara ärr. Ja. Ja. Och nu får ni tänka på att den här mystiska handsken, det är ju den här kraften som utifrån gör den här leverpåverkan, leverskadan. Kramar den här kraften, även om den kramar rätt hårt, då kommer det inte alls lika mycket som du gjorde när vi hade den icke-cirrotisk. Nej, du tar i som tusan. Ja, just det. Och ändå kommer det inte mer än så. Nej.
Nej. Och då är det ju bra, och det vill du ju veta, va? För vi måste använda det här, för vad finns det för en grundläggande leverförmåga när vi ska tolka de proverna? Ja. Ja, så här får vi en jätteviktig grej. Patient. Vad är det för patient vi har framför oss? Mm. Okej, okay, då har och du vi sett... kommer över hit, yes, på ett naturligt sätt som ett quick, ja, fix. Så här har vi helt hittat då en patient som ligger högt i leverenzymer, kanske till och med ALP. Och nu är det dags för nästa grej, funktionsproverna. Mm. Funktionsprover, det är precis som det låter. Det handlar om att försöka se vad levern har för funktion just nu. Och då använder vi någonting som kanske görs i levern. Mm. Och ni använder albumin. Mm. Och PK. Och PK i den här. Och det låter ju fiffigt. Men en sak man ska klart för sig när man använder de här två, det är att de är ganska sena. Och när jag säger sena så menar jag att man får faktiskt gå så långt så att halva levern är utslagen innan man ser det på albuminet. Och då har det ju gått en bit, kan man säga. Mm. Och PKINR vet jag inte exakt hur stor funktion som är kvar, men jag har för mig att det ligger någonstans i den häraden också, att det är relativt sent. Ja, nej, det är ett rätt grovt mått. Ja. Jag kan väl ta som ett exempel. Jag har en patient som är levertransplanterad och han hade en leversjukdom. Vi vet att han hade en skrumplever. Men trots det så hade han inte jätteförhöjt PK. Han kanske låg på 1,2-1,3. En lätt förhöjning. Men ändå så var han så dålig i sin lever så han behövde transplanteras. Mm-hmm. Men han gick aldrig över de nivåerna. Nej, så det är väldigt individuellt. Och vissa, ja, kan ha rätt höga nivåer utan att vara så sjuka. Så man kan, det är ett grovt mått. Ja. Mm. Jag börjar ju tänka lite grann, jag som är intresserad av inflammation till exempel, att där är ju albumin ett jättebra mått. Och ni sitter ju och tittar på elforeser. Och då är ju ett albumin en av de grejer man tittar på. Mm. Det är ju en jättebra markör på inflammation. Mm. Och även är det väldigt låg albumin så säger ju mycket om prognos och sådär också patienten. Mm. Och vi har sagt att ALAT också... Det är ju leverspecifikt, men det kan ju stega av andra orsaker. Inflammation. Mm. Inflammation på andra ställen. Så det är ju viktigt. Det kommer ju tillbaka till patienten. Va? Precis som du sätter i fokus. Man måste titta på vilken patient. Finns det andra symptom? Finns det andra prover som är följda? Vi måste få ihop hela den här fullständiga bilden. Ja. Man kan inte ta ett prov. Man kan inte ta ett prov vid en tidpunkt. Nej. Och då kommer vi till dina otroligt fina handskar. Ja. Det ska ju symbolisera det som gör att den här levern börjar läcka enzym och kanske till och med har påverkan på funktionsprover. Ja, jag tar det gärna, men jag tänkte hoppa tillbaka till funktionsprover. Ah. För funktionsprover, det är ju egentligen levern som fabrik, va? Och den här friska svampen kontra den här skrumpleversvampen, naturligtvis har de helt olika produktionsförmåga, va? Så den här fabriken jobbar ju, det här är ju någon mer öststatsmodell på dekis. Förlåt, en gång till. Öststatsmodell på dekis. Ja, tack. Varsågod. Nu hörde farbror. Ja. Ja. Jaha, och sen så har vi utredningsprover, du, mina handskar. Det här ska ju då symbolisera den yttre skademekanismen bakom den här leverpåverkan som vi ser. Mm. Så den kramande handen. Vi sa ju det här grundmomentet. Då hade vi det lilla läckaget utan tryck. Applicera tryck så rinner det på mera. Då är vi jävligt nyfikna att ta reda på vad är det som trycker. Ja, och då kommer vi in på nästa steg, utredningsprover. Hur många av dem som har, hur många patienter ungefär i Värmland gör vi hela utredningspaketet på? Per år kanske 300. Det är så pass? 400. Ja. Mycket, låter det som. Mm. Ja. Så det här är inga ovanliga frågor. Nej. Okej, och vad har vi i det här paketet då? Jag tänker ju på lever, då tänker jag alkohol. Ja, och det är faktiskt helt rätt tänkt. Ja. För ungefär 50% av de som utvecklar skrumplever så gör alkohol. Så det är jätteviktigt och det får man inte skygga för att fråga om det. Men sen kan man ju använda prover för det också. Ja, och då är det ju roligt. Vi kommer göra ett eget avsnitt av Café Clean Kemi om PET. Vi kommer nämligen börja analysera PET här i landstinget i Värmland ganska snart. Och då kommer vi göra ett eget litet avsnitt om alkoholmarkörer. Mm. Och ni använder det ganska mycket. Vi använder det jättemycket. Vi använder det mycket sen kanske 3-4 år tillbaka. Det är ett utomordentligt prov. Ja. Mm. Och när både för att se om någon dricker och sen hålla koll på dem så de inte börjar dricka igen. Jättebra. Ja. Just det. För det är naturligtvis inte alls bra för en patient som har kommit så långt i sin sjukdom. Ni tittar på lite olika antikroppar också. Ja, det är jättebra det. De här som kallas för autoantikroppar. Och då är mitokondrieantikroppar bra. Ja. Glatt muskelantikroppar kanske är en just
Mitokondrieantikroppar är intressanta just för gallgångssjukdomen. Men glattmuskelantikroppar är just viktigt för det finns som ett autoimmunhepatit när det egna immunsystemet angriper levern. Och då brukar det ofta vara högt. Ja. Och så kollar vi ANA. ANA också, som är lite samma andaspår. Ja. Ferritin tittar ni på. Ja, de ferritin är ju ett prov som, det är precis som du säger, man, det kan ju påverka så mycket. Inflammation är ju ditt favoritområde. Mm. Mm. Men höga sådana här järn, det är ju järnlagringsproteiner. Det kan man ju se vid den här sjukdomen som heter hemokromatos. När patienten har en ärftlig rubbning så att de tar upp jättemycket mer järn i tarmen än vanligt. Och för mycket järn, det är inte bra för levern. Det lagras. Ja, precis. Mm. Okej. Vi börjar också komma till en annan favorit som vi har, elforesen. Ja. Mycket information att hämta i de lila strecken. Ja. Och här vill jag passa på att slå ett slag. Att ni där ute som tittar på detta och beställer elforeser, skriv en rad om varför ni vill ha den här elforesen. Så vet vi som sitter och kollar på dem, vad är det för typ av patient och vad är det ni misstänker? För det finns som sagt väldigt mycket information att hämta i den undersökningen om man vet mer. Så där har vi vår elfores och där ska vi inte gå in på mer idag, men där har, det tar ni som en del i utredningen. Ja, absolut, och jag lägger stor vikt på att titta på elforeser. Okej, okay. Vad är det du tittar på där då? Då tittar man ju på så att de har sån här polyklonal immunoglobulinstegring. Ja. Det är också det här med autoimmuna hepatit, den brukar vara väldigt typiskt för det. Okej. Okay. Ja, men det låter som... Vi glömde en sak. Ja. En viktig grej, det är ju den här med infektioner i levern. Infektioner i lever också. Ja. Vad vill du ha här då? Är det en sån här som kommer in och jättekraftig akutkramning, då är det hepatit A och E. Mm-hmm. Är det mera den här kroniska, den här skrumplevern, då får man ju en kronisk inflammation. Och då är det hepatit B och C istället. Ja. Så de två, eller de fyra är jätteviktiga. Och då går du till våra kompisar på mikro. Ja, ni är kompisar. Ni är kompisar. Vi tycker mycket om varandra. Ja, ja, bra. Vi bor här tillsammans. Ja, vad bra. Okej, då har vi utredningen klar, John. Mm. Och då tänkte vi avsluta med att du har med dig ett fall. Ja, precis. Ja, och det var en man som du träffade för ett tag sedan. Ja, han kom, det var en sån här som kom in på akuten. Vi visste att det fanns alkohol och det visste att det låg tomma tabletter. Förpackningar hemma. Men mannen var ju medvetslös. Vi fick aldrig en uppgift om när de här hade tagits in. Va? Så han lades in. Och första dagen så tog ni lite prover. Ja. Och ni tog ett ALAT som var 1,73. Jag kommer ihåg fel där. Ja. Det var 4 år sedan. Ja. Och sen så tog ni också och tittade lite på det här med PK. Ja. Funktionsproverna. Mm. Det var 1,0. Mm. Helt mycket att säga om det. Har vi något albumin också kanske? Nej, då hade vi inte där. Men ni tog om provet sen, ja. Mm. Och då tog ni ett nytt ALAT. Ja, vad kan jag säga det? Att i mellantiden, därför vi visste ju att det fanns sån här paracetamol. Och det vet ni ju allihopa att det är giftigt i stora mängder för levern. Så man tog ett paracetamolkoncentration. Ah. Men det måste man alltid relatera till när man har tagit in paracetamolen. Och det värdet var rätt lågt. Så man ringde till giftinformationscentralen och sa nej, men ni behöver inte ge något motmedel. Det är ju sån acetylcystein som är ett motmedel mot sån här paracetamolintoxikation. Ja. Så han fick inte det. Det känns lugnt. Ja, det var något annat tänkte man. Ja. Jag skriver lågt för jag vet inte vad det var för värde. Så lades han in på en vanlig vårdavdelning. Men nästa dag. Då tog ni ett nytt ALAT. Ja, ungefär ett dygn efter var det. Ja, ni tog faktiskt efter på morgonen och då var det fortfarande ganska lågt. Det var 1,74. Ja. Och PK, har ni tagit det? Nej, det tog ni inte då. Ja. Men sen hände någonting. Ja. Så började det där. Helt plötsligt, och nu pratar vi ett dygn senare, då hade den här mannen ett ALAT på 58. Ja. Och det var ett dygn efter det första värdet. Ja, 24 timmar hade gått. Ja. Och sen så togs provet om 6 timmar senare. Då hade det stigit till 82. Och patienten hamnade i koma, va? Utan den fas som vi var... När han kom in på akuten. Det var ju det här lite lätta läckaget. Va? Men vi var så tidigt. Det är ju det som jag sa. Va? Att vi måste kolla flera gånger. Vad händer? Sen skulle vi naturligtvis ha fått motgiftet också. Men dygn ett sen då, när det satt igång. Då kom den där. Och det är ju så med den här paracetamol. Den gifteffekten kommer ju efter ett tag. Okej.
ska vi titta på funktionsproverna. Ja, för det är ju intressant, för funktionsproverna visar ju både den här hur man fungerar i vanliga fall, men även vid en sån här kraftig leverskada så slutar ju fabriken att fungera helt och hållet. Det är ja. Verkmästaren har ju slängt bort nyckeln och gått hem. 4,0 blev det där. Ja. Och ett albumin på 26. Mm. Så här är ju helt plötsligt, på ett dygn så har proverna gått från det där som vi sa att många kan ha. Det ligger relativt normalt. Och sen så helt plötsligt så är man jättesjuk. Mm. Mm. Vad hände med den här mannen? Jag tror att du har något prov till. Du hade ett ASAT också. Jag har ett ASAT. Och det är på 300 eller vad är det? Ja, det är faktiskt uppe i 367 där. Ja. Och det visar ju hur jäkla fullastad den här levern är med de här enzymerna. Va? Sen har vi inte några prover i Cosmic förrän tre eller fyra veckor senare. Va? Någonting sånt där. Och då har vi nästan normala prov. Vad beror det på? Jo, vi var tvungna att levertransplantera honom. Då är man tillbaka igen. Då har vi 0,63 här. Och 0,4 i ASAT. Och PK är 1,5. Mm. Så det är inte riktigt, men det visar vilken vikten av att vara med, att vara på hugget. Och det är där förklaringen att man ska ta så många prover. Vissa tar vi kanske ännu tätare på. Man måste följa ett förlopp. Ja, så det är väl det som blir budskapet att ta med sig hem från dagens Café Klinisk Kemi. Att ta om provet. Mm. Dels för att man inte ska behöva göra utredningar i onödan. Och dels för att man ska fånga upp en sån här patient. Då. Ja, John. Tack så jättemycket för att du kom hit. Tack så mycket. Till Klinisk Kemi och pratade om lever. Ja. Och golvet har vi fått städat också. Ja, samtidigt. Ja. Och jag har ju jour nu, så du tar väl hand om det här va? Ja. Tack så mycket. Mina vänner, tack så hemskt mycket. Ni har sett Café Klinisk Kemi. Vi kommer tillbaka snart igen med en ny gäst, ett nytt ämne. Och kom ihåg hur det är, att Klinisk Kemi smakar alltid bäst. Med en kopp kaffe och en trevlig klinik bredvid sig. Ha det så bra. Hej!